Klart. Ett. Två. Kör. Starten har gått i kvällens tredje lopp. Ganska så jämn inledning. Nummer 3 Silver Cornell öppnar relativt bra till ledningen. Startgalopp för nummer 6 Dark Photon Face. Utifrån Springsbo kommer nummer 7 Idealism i. Galopp för 4 Bill Woodland. Galopperar nummer 7 Idealism i. Ny galopp nere i kön för nummer 6 Dark Photon Face. Favoriten har tappat en hel del. Felfri och i täten 3 Silver Cornell när vi har kommit ur den första svängen. Snabbt fram från bakspå sedan nummer 10 BR och 15. Häst nummer 8 Emily Sivet. Första 500 meterna var passerade för ledaren på 1.20. Får då sällskap här på utsidan utav nummer 15 Nelo Di Quattro 1500 meter till mål, så får vi ledarskiften och leder nummer 15 Nelo Di Quattro. Som tredje häst sedan nummer 10 BR. Som fjärde 9 Winner Holic. Utspritt fält. Som femte sedan 5 Soul Agera LA. Som första häst sedan en bra bit ner i andra spår nummer 13 Gecko Wingman. Ledaren ska passera första kilometern. För sin del låg nummer 15 Nelo Di Quattro gör det på 1.17,5. Då kommer nummer 13, Gecko Wingman, fram på utsidan här när vi har varvet kvar till mål. I andra spår som andra häst nummer 9, Winner Holic. 10 Bjärra nere som trea på innerspår. Favoriterna återkommer till tredje par utvändigt nummer 6, Dark Photon Face. Som galopperar på nytt där i svängen. Där bakom finns 11, Truly och Star MG. Men det är nummer 15, Nelo Di Quattro som ger sig ut på den sista bortre långsidan. Följt av nummer 13, Gecko Wingman. Diskvalificerad nummer 6, Dark Photon Face, Adrian Collini. 13 Gecko Wingman först i andra spår. Sedan har vi invändigt läge för nummer 10 Bjärra som tredje häst. Har på sin utsida nummer 9 Winner Holic. Där bakom också nummer 12 Cutie Elise som är framme som sexa. Angrepp kommer också ifrån nummer 1 Komadisa i spåren som är framme som sexa, sjua någonting nu. Får ut framför sig nummer 9 Winner Holic som går först i tredje spår. Där bakom nummer 1 Komadisa som nu är ute i fjärde. Men de har en bit fram till 15 Nelo Di Quattro för Anders Zachrisson som är på väg att svänga in på upploppet. Luckan har kommit för nummer 3 Silver Cornell. Svänger in mot upploppet så är det Nelo Di Quattro som leder. Långt ut kommer nummer 1 Komadisa. Det är 3 Silver Cornell som finns i andra spår och har kopplat greppet på 15 Nelo Di Quattro. Nummer 3 Silver Cornell kommer att vinna här för Robert Andersson 3. Silver Cornell! Diskvalificerad nummer 1, Komadisa.